Idag så tänkte jag mig skaffa en lastbil. Ska köpa en alltså. Jag har kört ett litet hack här. Och tänkte då skaffa fem lastbilar. Jag tror att det är fem modeller. Det är väl en Volvo, en Mercedes, en Scania, en Renault och en DAF. Så att jag tänkte skaffa ett garage. Jag tänkte då skapa ett företag som heter Starwinter. Och tänkte då ha en utgångspunkt. Och sen efter jag har skapat företaget så tänker jag gå tillbaka till den summa jag hade runt 10 000 euro eller något sånt där. Men just bara för att kunna komma igång. Och så får vi se under resans gång. Sen har jag planer på att lägga in en sån här mod också. Att köra lite mer tyngre transporter och sånt där. Så att vi får se under resans gång. Men jag har lite idéer så får vi se vad det blir för något. Men just nu så får jag hänga med på en liten resa och köpa en lastbil. Ja, en Volvo. Jag är inne på att köpa lastbil i alla fall. Och då är jag inne på att köpa en Volvo. Vi tar och kollar en Volvo. Besök, gärna. Ja, det vill jag. Nu skulle jag mellan. Fri som en fågel. Det regnar ute. Nu ska vi se här. Den kostar 99 310 euro. Okej. Okay. Är det här den dyraste de har, eller? För det är ju den jag är intresserad av. Den konfigurerar såklart. Nu ska vi se här. Ja, visst, det är lugnt. Ska vi se. Vi tar den där. Vi tar den. Vi tar den. Ah, det har ingen betydelse. Nej, vad dåligt! Vad dåligt! Okej, ja. Jag får samla ihop lite mera kunskapspoäng. Ah, ja. Sak samma. Det är så här när man börjar från början. Nu ska vi se. Jag vill ju ha någonting sånt där. Nej, hepp. Kan jag välja någonting sånt? Den då? Ska vi se. Jag får välja sånt. Köra dem heller. Bedrövligt. Det är mycket man är låst till. Aj, vad dåligt. Nej, de är låsta också. Ja, får jag jobba på det. Det vet jag. Ska vi se, trappsten. Ja. Däck? Nej, jag får nöja mig med det jag kan. Nej, det är upplåst. Okej, den är ju häftig, men jag hade velat ha lite andra saker. Hur ser det ut nu då, till exempel? Ska vi kolla. Ja, tar en liten bild på det. Så, tillbaka. Kollar vi där. Nej, jag tror att jag väljer så. Där tar jag och köper. Så. Så tänkte jag då skaffa ett garage.
som jag har här. Och tänker då skaffa 4 anställda för det lilla företag. Och så får vi se vad som händer med det. Jag ska väl se om vi kan starta upp här. Här är det den Nisse, ska du åka in här? Ja, tack. Åh, vad du håller på och svänger, vad det? Ja, jag vet. Stopp, stopp. Tack, E. Så vi sover lite grann på det. Så. Alltså ratten är ju knäpp. Ser ni? Kontrollen har fått freak out. Så rör jag mig hit, och så rör jag mig dit, och sen rör jag mig hit. Ah, ja. Vilket fall, den här åker ju på soptippen. Vilket som, nu tänkte jag i alla fall att så. Alltså det är banne med. Nej men, hallå. Stanna. Stanna. Hej. Nej du. Idag vill den inte vara med i kontrollen. Det verkar. Oj vad den hoppas stanna och bromsar. Och ut i 17. Dutt. Oj. Oj, vi tar en liten genväg. Nej du. Idag vill den inte. Oj, vi kör ner skylden. Aj, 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 aj. Ja, men hallå. Alltså, går och gör någonting med den idag? Ja. Står i vägen? Ja, tack, tack. Var ska vi någonstans då? Vi kör framåt. Alltså, det var min tanke att köra framåt. Så ska vi börja blinka här också. Ja men kör! Nej. Jag kör på trottoaren här. Och parkerar för det här videoklippet. Alltså till nästa gång så ska jag ha fixat till kontrollen. För ni ser ju hur den beter sig. Det är inte normalt. Det är någon drivrutin eller något sånt där som spökar. Men vilket fall, det här var ett litet, annorlunda videoklipp. Där jag köpte en lastbil. Planerade lite om mina planer, eller tar upp lite mina planer. Alltså, skaffa lastbil, skaffa garage, vilket jag har gjort. Skaffa en styrka, anställ några. Köpa lastbilar till dem och starta ett åkeriföretag. Sen gå tillbaka med pengarna till det normala. Och sen jobba med upp. Så får vi se var vi hamnar någonstans. Ja, väl mött i ETS 2. Nästa gång, ha det bra.